Gärna. Det är en visa av Fritz Sjöström. Det handlar om en man som går förbi en gammal teater som är stängd sedan många år. Och han vet det att går jag in genom den dörren, då sker det saker som inte är så nyttiga för mig. Men tyvärr, han har nyckel i handen och låser upp dörren och går in. Och där upplever han en gammal kärlekshistoria i minnet. En rödhårig, vacker flicka som heter Ann-Marie. Och det här är de tre sista verserna i Stängd teater utav Fritz Sjöström. En himmel utav trasig väv som vajar för vår dans blir full av stjärnor glittrande paljetters glans. En pappersros, jag träder in i hennes röda hår. Och dolda lampor lyser fram, och dolda lampor lyser fram min längtans vår. Men när hon ler och räcker fram sitt hjärta en attrapp, jag plötsligt ser att också Ann-Marie är papp. Och långsamt slocknar alla ljus och jag gör min sorti från scenens döda pappkuliss, från scenens döda pappkuliss bedrägeri. Och när jag stänger dörren tyst och låser riktigt hårt, jag blundar ganska länge, ty att se är svårt. När spindelväven har trängt in ut i min synspupill och fina trådar under huden, fina trådar under huden knutit till.